Fotboll 18 mars 2018 klockan 18.25. Nikola Jurdjic har debuterat i Hammarby. Han spelade en kvart när Bayern slog Mariehamn med 3-0 i en träningsmatch. Han har egenskaper som vi har saknat, säger tränaren Stefan Billborn. I torsdags presenterades Nikola Jurdjic och Erkan Sengin som Hammarbys sista värvningar inför säsongen. På söndagen debuterade den förstnämnde när han byttes in med en kvart kvar av träningsmatchen mot åländska IFK Mariehamn i Södertälje. Jurdjic var med i förspelet till Sander Svensens 3-0 mål på stopptid. Hyllar Jurdjic. Niko var jättebra när han kom in. Man ser vilken kvalitet han besitter. Vi är väldigt glada över att ha honom här, säger Gilon Hamad uppskattande. Han har egenskaper som vi har saknat och som han kommer att tillföra laget, säger tränaren Stefan Billborn. Som Niko är en fysisk spelare, stark, han är bra fällvänd. Vi har haft med Snydere, som är bra i djupled. Motståndet svagt. Hammarby var det klart bästa laget i matchen, där spelet dock var tempofattigt före paus. Vi kände att vi var klart bättre och då blev det lite för många tillslag istället och försök till avgörande passningar för långt bakifrån, säger Billborn. Men i andra halvlek spelade vi riktigt bra fotboll, säger Hammat. Då var de knappt över halva plan, fyller Billborn i. Då kom också målen, alla har steppat upp. Hammat satte dit 1-0 i den 55:e minuten när han snyggt mötte en passning av Fadiba på tillslag vid straffområdeslinjen och slog in bollen högt i bortre. Dibba gjorde sedan 2-0 några minuter senare. Hammad är lyrisk över vad nyförvärven redan bidragit med på träningarna. Vi har en konkurrenssituation nu som vi inte haft sedan jag kom till klubben. Det märks också på träningarna. Alla har steppat upp och intensiteten är en annan nu. Det tog vi med in till matchen idag, säger Hammad. Sengin fanns inte med i matchtruppen. Hammarby spelar allsvenskt genrep mot Norrköping på söndag. Spelschema Allsvenskan 2018-00 2018 mars 2018 klockan 18.25.